Burlöv är tillsammans med Kävlinge och Lomma tre skånska kommuner som valt chefoskopet som verktyg för att arbeta med sina chefers organisatoriska förutsättningar. Så det är en lång historia egentligen, men vi har börjat 2016 att revidera vårt personalpolitiska program. Och därmed så såg vi också ett behov av att se över hur vi arbetar både med chefer och medarbetares vardag. Vi var ganska tidigt ute efter att etablera en metod för kontinuerlig förbättring. Och då var det viktigt för oss att använda någonting som fanns på marknaden som vi liksom kunde använda oss av direkt. Där chefoskopet då blev det vi valde. Arbetet med chefoskopet resulterade i 9 möjliga åtgärder, av vilka man valde ut 4 som antogs till en första kommunal handlingsplan. Antal medarbetare per chef, ett basuppdrag för chefer, processstöd för chefer och en projektledningshandbok för chefer. När det gäller att vi behöver ett gemensamt projektmetodik som vi följer, så har det kommit upp eftersom vi har väldigt mycket infrastruktur som går genom kommunen. Vi har 2 motorvägar, vi har 3 stycken järnvägar varav 2 är trafikerade och väldigt mycket elkraft som går in och ut. Och när vi jobbar med de parterna har vi märkt att nästan hela kommunen blir involverad. Alltså det är långt ifrån bara teknisk sektor. Skolorna påverkas därför att vi flyttar järnvägar och så vidare. Och då har vi sagt att för att vi ska göra bra planering som hjälper på våra chefer att vara duktiga, så kan vi inte sitta så att säga bara sektorsvis och planera, utan vi måste bilda projektgrupper och projektlag. För oss har det blivit liksom en viktig slutsats att vi behöver en gemensam metodik. Så när man jobbar så länge med en fråga som vi har gjort, så är det klart att förväntningarna byggs upp efterhand. Och min erfarenhet av cheferna i Burlöv och de kontakter jag har är att man är väldigt förväntansfull att det vi säger nu genomförs. Viktigaste anledningen till att Burlöv valde att arbeta med chefoskopet och därför kan rekommendera det till andra är att det är partsammansatt bakgrund, att materialet utvecklas hela tiden och naturligtvis också att det är helt öppet. Det blir så att säga inte konsultdrivet på riktigt samma sätt. Det är en öppen och bra modell med flera parter involverade. Chefoskopet, ett verktyg från Sunt arbetsliv.